Hallå. Du är alltid glad du. Salam mamma, kan du berätta någonting om Maryam när hon föddes? Det gick jättebra. Det gjorde det. 4 timmars tid. Och du var väldigt duktig. Kan du berätta om de andra födslarna, Jibril och Jamil, Imran Ingvar och Isra? Pojkarna föddes i Varbergs förlossning. Ja, det är ganska bra, men det är väldigt lugn att göra det. En hemfödelse, tycker jag. Ja. Och ja, jag kände mig redo för att klara det själva. Men det är bra. Ja. Och det var en väldigt fin kväll. Det var, som jag brukar säga, det bästa dag i mitt liv. Isra, du kan berätta om du vill. När var det? Och... Det var i Varabacka. Och ja, alla barnen var och sov. Så det var väldigt bra. Jag kunde ha lugn och ro i kvällen. Så... Ja. Det var, och så du somnade också. Ja. Och det var jag också glad för jag kunde bara lyssna till min kropp själv utan någon kom och störa mig. Och säga vad jag ska göra eller inte ska göra. Så det var helt naturligt för mig att, alltså bara om du är hälsosamt och var ingen problem eller... Alltså, alla tre pojkar var födda i naturligt sätt. Så. Det var helt naturligt. Hästarna gör det hela tiden. Katter, alltså alla djur, de klarar sig själva. Varför kan inte vi klara själva? Jag tycker det är väldigt... man kan säga jobbig. När du är i sjukhuset och du hela tiden behöver säga nej till någonting. Alltså jag ville bara ha det lugnt. Och, ja. Och flickorna, de är väldigt, alltså de går direkt på mjölken. Och, ja, det är... För mig är det någonting väldigt naturligt och att föda hemma och föda själv. Bland de kvinnor som har det jättedåligt att föda ett barn
som de kan tänka, vad ska jag göra, ja, det är så eller så, det är ljus och musik och sen det går inte så, de förstör. Min syster hade väldigt tragiskt tid i sjukhuset när hon skulle få det första barnet. It traumatized her for a long time. Ja. Och Maria, jag var med och... Ja, du var med för... och din mamma och din syster. Och ja, de var med till ett stöd, men alltså varje kvinna som har barn vet att de omkring sig kan bara stödja och hjälpa. Ja. Och hämta handduk eller... men det är mamman som måste göra jobbet. Ja. Of course with the help of God. But yeah. Yeah, it's we who has to do it. And I, alltså jag läst en del själv om saker man får tänka på. Och det var inte att jag har ingen kunskap, men ja, det var grundkunskap. Ja, även innan födseln av Jibril och Jamil och Imran så var det har vi alltid velat klara det själva. Ja, och jag har alltid läst om den här saken, så ja, jag har inte bara I didn't do it without any knowledge is what I'm trying to say. Yeah. I have always tried to read, but I didn't feel ready. And the reason is that I didn't feel ready is because I was always afraid of what's gonna happen if the child is born and not born in the hospital. How do you do? I was never afraid to give birth myself because I was thinking that I was gonna. Something that it will be a medical emergency, because that I know you can just call the ambulance, then they'll come in 5 minutes. So that's not my. That was never my. Yeah, and I think with the experience after Isra, also it's made us very confident. That, after whoa. Isra, I thought if I have any other children, I want to do it. Because it's so peaceful to be in your own environment and yes. Ja, precis. Och när jag hade kontakt med en barnmorska som heter Johanna, hon förklarade för mig om hon ska hjälpa mig som en barnmorska som är i en hemfödelse, så behöver hon göra en ultraljud och se var placenta ligger, för det var hennes plikt. För hon kan, om någonting händer så kan hon bli ansvarig för det. Men så jag frågade henne, men okej, om jag vill göra det själv. Och hon sa, du kan göra det, det är bara din kropp, du kan göra vad du vill. Ja. Och det var vad jag trodde också. Att jag, om jag ville föda själv eller ha hjälp eller inte ha hjälp. Eller gå in i skuggen och göra det, det är mitt val. Ja. Så det var ingen som kan komma och säga till mig att jag gjorde fel. För det var många som går in till sjukhuset som har det jättedåligt. Sanningen är att det är ett bevis i de flesta fall att man är stark om man klarar det själv. Det är inte ett bevis att man är så. Och att du har lugn och ro. Det är väldigt viktigt. Man kan inte ha stress runt omkring och bara massor av folk som kommer in och ut. Så det är... Ja. Och jag inte säger att du kan inte använda sjukhuset om du har ingen kunskap och det är ditt första barnet och du vet inte. Alltså, det är därför de är där, så du kan välja. Ja. Inte så att du är tvungen att använda sjukvården, för jag är inte sjuk. Jag är inte sjuk, jag ska
gonna give birth. I'm not sick. I've been healthy for many years, alhamdulillah. So I don't know why you need to go just to the hospital to give birth. Nej, och jag kan själv bevittna att mamma var väldigt stark och väldigt duktig. Och barnet också. De har en väldigt stor del av. Och Maria. Ja, och kan du berätta om Bengt som undersökte henne? Så vi... Ja, Bengt var... Alltså han kom där för besök dagen efter hon föddes. Morgonen efter direkt, eller hur var det? Ja. Inte undersökningen, men han träffade dig först. Undersökning var efter 36 timmar som han sa. Det var bäst att för det så du kan titta att allting fungerar. Men ja, det gick jättebra. Han sa att hon var perfekt i hans ord. Och sen han var här under påsk. Och så han kunde undersöka henne igen. Och allt var normalt. Och ja. Det har vi en intyg för. Ja. Du berättade för någon dag sedan att du hade talat med, om det var min mor kanske eller en annan kvinna, om hijab. Du kanske vill ge en berättelse till de som lyssnar, för det är många som... Du hoppar över nu den här tiden till... Jag flyttar till en ny fråga. Nu har vi pratat om Isra och Maryam och pojkarna, men det är många människor och jag tror... Framförallt i Sverige som har lite svårt med detta. Som har svårt att kanske förstå. Det finns mycket fördomar, så det kan vara fint att höra direkt från en som... Men först är det mitt val som jag valde att göra 10 år sedan. Det var inte min pappa som tvingade mig. Det var inte William som tvingade mig, det var jag som själv ville. Och ja, jag levde en sekulärt liv i Kanada, nästan hela mitt uppväxt. Och det kom en tid att jag var där och... Alltså, I had to choose to go. Det är svårt att förklara allt. Men, och så, det var inte mitt språk heller. Du hade ett val i livet där du... Jag hade ett val att... fortsätta på den sekulära... Det hjälpade mig att göra det val som jag vill göra. Så I wanted to leave certain things behind me. And come closer to faith. And come closer to God. And it helped me to just close that door of, partying and all those things. So I knew once, and it was an emotional breakthrough I had there, that I decided now I will, and in my understanding due to the faith is that, woman have a certain modesty. It's not just a slöja or a scarf on the head. It's an overall Kan du berätta något mer om det? För det är nog många som tycker det är intressant att man inte bara ser det som en scarf på huvudet, utan att det har en spirituell betydelse. Och... No, it's modesty, and it goes for men and women. So it's not just women who need to dress a certain way in Islam, or who should, or encouraged to. And it's not something to be forced upon anyone, because it says in the Quran that there is no force in religion. So you cannot force someone to believe. We are people who are really against force. I don't want to be forced to do anything. It should be from your own free will. So that's something that
Yeah. And it actually helped me to come to the point where I want to be. And to just take it off, I think, would be a dishonor in front of God. Because I did it for his sake. Yeah. Not for anyone else. Not for my husband. Not for my father. Och Maryam, vad är hennes namn från början från? It's Maria. Maria, ja. Yeah. I think every man and woman in the world knows who that woman is. Ja, och hon hade också... She also was a covered woman. Ja. Idag förknippar man mest att det bara är muslimska kvinnor som... har huvudbonad, men i verklighet så gäller det även de judiska kvinnorna och kristna kvinnor och även andra. Att det är en del av att vara modest, att vara... Så, ja. Ingenting nytt. Islam. Det är inte islam som kommer. Så det är inte Koranen som kommer med det. Nej, det bara bekräftar det som kom tidigare. Ja. Ja, Maria. Du är en väldigt fin flicka och du har en väldigt fin mamma. Fina syskon. Och en pappa som försöker. Har mamma någonting fint att säga om pappa? Han har lärt mig mycket med mitt liv och våra barn. Och vi respekterar han och älskar han väldigt mycket. Och jag kan vittna med heder och samvete att här är en väldigt fin pappa som var alltid där för vår familj. Och min familj kan också vittna om det. Alltså, de vill inte att de ska lämna dem i Kanada för att alltså, min mor, she trusts that he's taking good care of her daughter, her grandchildren, and that she will stand up and say. So. Tillsammans som en familj igen. Och ja. Jag längtar efter den dag som jag kan samlas igen med mina fina barn. Jibril. Jibril, Jamil, Imran, Ingvar och Israel. Jag heter Jibril och jag är 7 år. Jag heter Imatan. Hej, jag heter Imatan och jag heter Jatawa. Jag heter Jamil och jag är 6 år. Berätta någonting om Jibril. Oh, he is so loved. Han är den finaste jag vet. Han är generous and thoughtful. Oj, du får inte ha hela handen i munnen. I remember always having very nice conversations with him. He is so wise and mature. Och alla fina brev han skriver till oss och till andra. He is really fine young man. Och Jamil. Jamil är också väldigt fint och han tycker om sin pappa. Och hans pappa tycker om honom. Yeah, he used to follow William around everywhere, and William always used to have a bunte of papers in his back pocket with notes and things, and so did Jamil. He looks up to his father very much. Saknar han väldigt mycket. Och Imran Ingvar, fina Imran Ingvar. Also a very fine boy with a lot of energy and
good appetite. And just so beautiful. I really miss him. Har du, Emma-Ling, vad är ett ordspråk som du vill läsa om hjärtat? Kommer du ihåg det eller håller du papper? Att ett glatt hjärta är en god läkedom. Att ett blivit mod sugen ut männen i benen. Vad fina Isra. Jag kan nästan inte prata om när det gäller Isra, för det är min första flicka. Ja, vi var väldigt nära varandra. Jag sa hon. Hela sitt liv hon var vid ditt bröst tills hon bara rycktes ifrån dina armar. Det, att människor kan bete sig så, det är verkligen, verkligen fel. Men det är dags att de snart ska komma tillbaka. Ja. Maria? Ska du se? Maria? Ska du se? Okej. Okay. Hon är hungrig. Okej, okay, tack för samtalet. Okej. Okay. Heavenly Father, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done, on earth as in the heavens. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and deliver us from evil. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen.